Hej allihopa, Kapten Malfert. Idag i radiostudion har jag en gäst med mig som ska göra röst till min bok som jag gör, Fallout Sverige. Hoppas ni tycker om det. Fallout Sverige. Alla sa att det inte skulle bli något krig, men det var fel. En dag när jag var i reaktorn och reparerade den nukleära kärnans terminal så ledde en bugg i systemet till att jag fick ingång till förmannens dator och kunde se dennes innehåll. Där fick jag reda på att världen inte bara är valvet vi bor i, utan det finns en värld utanför. En värld förstörd av krig. År 2074, innan det så kallade stora kriget började, Sveriges regering blev övertagen av en kommunistisk kupp. USA reagerade med att atombomba några av Sveriges största städer och invadera norra Sverige från Nordpolen. Kina svarade med att skicka soldater till södra Sverige och möta de invaderade amerikanska trupperna. Resultatet blev total förgörelse. Min storebror lämnade valvet när jag var liten och jag visste inte varför. Jag trodde att han var sur på mig och att han inte tyckte om mig. Jag trodde att jag inte var tillräckligt bra. Efter att jag fick reda på att det finns en värld utanför valvet så tog jag alla mina tillhörigheter och med dem en pilothatt som min bror gav mig. Min fars far använde den under det stora kriget när han flög flygräder på amerikanerna i Kiruna. Jag visste inte vad hatten var eller hur mycket historia den bar med sig förrän nu. I förmannens dator såg jag att det finns en hemlig utgång i den nukleära reaktorn och när alla var borta så flydde jag. Jag kom ut i ett mörkt rum. Jag såg ingenting så jag aktiverade mitt pippoljus. Det första jag ser är ett skelett framför mina fötter. Det brukade vara en människa en gång i tiden och jag blev rädd att den människan kunde ha varit min bror. Jag kämpade att hitta en dörr men hittade inga handtag. Så jag kollade upp och märkte att taket var ett golv. Så jag försökte lyfta den. Den gick upp och jag klättrade ur och med det starka solljuset bländade mig. Jag såg i Jebusiers dator att det fanns något som heter solen. Som är en stor lampa i himmelen som inte använder el. Med det starka ljuset såg jag att skelettet inte hade en valldräkt på sig. Så det kunde inte vara min bror, utan den personen var begravd där då rummet visade sig vara något slags mausoleum.